Hej och välkomna till Prides Summer Stream. Det här är ett samtal om RFSLs arbete för HBTQI-seniorer. Och jag heter Frank Berglund, jag är vice förbundsordförande för RFSL. Och jag heter Pell Uno Larsson och jag är ledamot i förbundsstyrelsen och har ett litet särskilt ansvar för seniorfrågor. Ja, och med oss via länk har vi också Vanja. Vill du presentera dig själv? Ja, hej! Jag hör er ganska dåligt. Hör ni mig? Ja, det hörs jag. Ja, hej. Vanja Bråten heter jag. Jag jobbar med seniorfrågor på RFSLs förbundskansli. Toppen. Och vi har det här ämnet idag eftersom att det är många personer i Sverige som är seniora och HBTQI-personer och har olika utmaningar i livet, men också massa glädje och annat härligt såklart. RFSL har seniorfrågor som en av våra prioriterade områden för den här mandatperioden och har ett projekt igång och ett medlemsnätverk. Men för att ge lite bakgrund så tänker jag att du, Vanja, kan få göra en presentation över en enkät som vi gjorde. Jag kommer att presentera lite grann kring RFSLs arbete med seniorfrågor och bland annat göra några kortare nedslag i resultaten från den enkäten som vi gjorde i höstas. Ja. Och jag har en sån här klicker här så jag kan byta slide i presentationen så att alla ser den också. Så du kan köra när du är redo. Jag hör ungefär vart femte ord du säger, men jag säger byt bild och så byter du bild. Ja, okay. Perfekt. Ja, som sagt så jobbar jag med seniorfrågor på RFSLs förbundskansli. Och jag tänkte bara göra en liten kortare dragning innan jag lämnar tillbaka ordet till Franco Pelluno kring vårt arbete. Du får gärna byta bild. Som jag tror att jag hörde Frank säga så är seniorfrågor eller äldrefrågor ett prioriterat område för RFSL sedan 2018. Och några av de mål som vi vill uppnå med vårt arbete med äldrefrågor då är dels att skapa fler trygga mötesplatser för äldre HBTQ-personer runt om i Sverige och i synnerhet då på mindre orter. Och det är ju för att de befintliga verksamheterna och grupperna för äldre som finns är ju framförallt i de större städerna. Då. Vi har ju Gay-seniorerna och Golden Ladies i Stockholm och också en grupp i Göteborg och så. Och ett annat mål är att fler äldre ska engagera sig i RFSL. Vi har ju sett, eller vi ser ju att det finns en underrepresentation av äldre aktiva medlemmar i RFSL. Och många gånger så får man höra att RFSL är en organisation för unga människor och så. Så det är någonting som vi gärna vill ändra. Och också så vill vi ju att de frågor som RFSL driver som rör äldre personer, äldre HBTQ-personer, ska ju drivas av de som berörs mest av frågorna i organisationen. Så det är en sak vi försöker göra, att få folk att, som är 50-60 plus att bli mer aktiva i RFSL. Och ett sätt som vi gör det på då, det är att vi har startat seniornätverket som ju är Pelluno är sammankallande för och säkert kommer att berätta mer om. Och det är ett nätverk som man kan vara medlem i om man vill driva seniorfrågor i RFSL utan att nödvändigtvis göra det via sin avdelning. Ett annat mål är ökad kompetens för vård- och omsorgspersonal när det kommer till bemötande av HBTQ-personer och också ökad kunskap hos omsorgspersonal om HBTQ-personers levnadsvillkor och behov. Och det är framförallt då genom utbildningsinsatser men också att sprida kunskap till vår målgrupp om vilka verksamheter som finns som faktiskt har till exempel HBTQI-certifierat och så. Och i alla fall då förhoppningsvis har lite högre kunskap om de här frågorna. Sen vill vi också att det ska finnas fler synliga förebilder som speglar äldre HBTQ-personers liv och erfarenheter. Och det försöker vi göra då genom
framförallt extern kommunikation. Och också lyfta fram HBTQI-kampens historia i Sverige och sådana saker. Då kan vi byta bild. En stor fråga generellt när man pratar om äldre är ju frågan om ofrivillig ensamhet. Det är en fråga som har diskuterats ganska mycket på senare år, och det finns forskning som visar på att äldre överlag upplever större grad av ofrivillig ensamhet. Och vi, RFSL, har fått möjlighet att jobba med den här frågan när det kommer till våran målgrupp då, äldre HBTQI-personer, genom ett projektstöd från Socialstyrelsen som syftar just till att motverka ofrivillig ensamhet bland äldre. Och en av de sakerna som vi ville göra då var att ta reda på hur det faktiskt ser ut när det kommer till ofrivillig ensamhet, och också hur det påverkar psykisk hälsa och välbefinnande i stort hos den här gruppen. Och därför gjorde vi en kartläggning i höstas genom en enkät som besvarades av nästan 600 äldre HBTQI-personer, eller 60-plussare då. Merparten av de som svarade var homosexuella män, det är ganska viktigt att säga också. Så det är framförallt den gruppen som är representerad i vår enkät. Men vi hade också en andel kvinnor och också en andel som uppgav att de var transpersoner. Så vi vill ju dels ta reda på hur vanligt det faktiskt är med ofrivillig ensamhet. Och också om det fanns specifika faktorer som har att göra att man är HBTQI-person som kan påverka utsattheten för ofrivillig ensamhet. Och svaren på det här kan ju då också ge en indikation till oss hur vi kan jobba för den här gruppen. Vi kan byta bild. Och på frågan då, känner du dig ensam på ett sätt som är negativt för dig? Så är det ungefär 22% som svarar aldrig. Sällan är 29%, ibland 31,6%, ofta 12,2% och dagligen 5%. Och de här siffrorna stämmer ganska bra med den generella befolkningen i de studier som har gjorts. Vår grupp hamnar något högre. Hos vår grupp så är det ungefär 17% då som upplever ofta eller dagligen ofrivillig ensamhet. Och jämfört med den generella befolkningen så hamnar de på ungefär 10-15%, lite olika studier. Och det som skiljer sig är att i vår grupp så är upplevelsen av ofrivillig ensamhet ungefär lika vanlig i den yngre åldersgruppen, alltså 60-75, de yngre äldre, som hos de äldre äldre. Medan hos den generella befolkningen så är det framförallt 75-plussarna som drabbas av ofrivillig ensamhet. Vi kan byta bild. En av de HBTQI-specifika faktorerna då som vi ville titta på är hur mycket kontakt man har med andra HBTQI-personer. Alltså tillgång till samhörighet och community med andra HBTQI-personer. Vi vet ju att det är viktigt med samhörighet och tillhörighet. Och det är också det som driver mycket av RFSLs verksamhet, den sociala verksamheten som ju är liksom en grundstomme i RFSL som organisation. Så det är ju egentligen ganska självklart, men det är ändå intressant att titta på de här siffrorna, därför att om vi jämför då de som har mycket kontakt eller ganska mycket kontakt eller mycket kontakt med andra HBTQI-personer, så är det 7,5% som ofta eller dagligen känner sig ensamma på ett negativt sätt. Medan om man tittar på de som har väldigt lite eller ingen kontakt så är det 33,6%. Och det är ju en ganska stor skillnad om man jämför de här två grupperna. Sen säger ju det här ingenting om hur mycket kontakt de här personerna har överhuvudtaget med andra. Eller om de liksom är generellt ensamma. Men däremot så är det också 67% som uppger, av alla svarande då, som uppger att det skulle ha en positiv påverkan på deras liv att ha mer kontakt med andra HBTQI-personer. Och den siffran för dem som har uppgett att de har väldigt lite kontakt med andra HBTQI-personer, där är den siffran 84% som tänker att det skulle ha en positiv inverkan. Vi kan byta bild.
Jag har upplevt 50-talet, så för mig är det otänkbart att vara öppen, citat. En av de andra hbtqi-specifika faktorerna som vi har tittat på är i vilken utsträckning man är öppen med sin sexuella läggning, sin könsidentitet, sin transbakgrund, sin hiv-status och vilken betydelse det har för upplevelsen av ensamhet. Vi kan byta bild. Och som exempel då så vill jag visa de som har berättat om huruvida de är öppen med sin sexuella läggning. Anledningen till att jag har valt just det är att vi har störst underlag just från den gruppen. Då. Om vi jämför då de som ofta eller alltid öppnar med sin sexuella läggning så känner de sig ensamma på ett negativt sätt ofta. Förlåt, nu kom jag av mig. Så känner 12,8% av dem sig ensamma ofta eller dagligen. Medans de som är sällan eller aldrig öppna med sin sexuella läggning ofta eller dagligen känner sig ensam, så är det 23% som ofta eller dagligen känner sig ensam. Så att det är nästan dubbelt så vanligt bland de som inte är öppna att man känner sig ensam väldigt ofta jämfört med de som alltid är öppna. Eller åtminstone för det mesta är öppna. Vi kan byta bild. Så sammanfattningsvis då, så kan vi dra slutsatsen att det kan finnas två möjliga framgångsfaktorer för att motverka ofrivillig ensamhet och därmed också främja välbefinnande och psykisk hälsa hos gruppen äldre hbtqi-personer. Och det skulle kunna vara dels att skapa större tillgång till mötesplatser, vilket ju är ett av målen med vår verksamhet, men också att skapa förutsättningar bättre för att kunna vara öppen. Det finns ju många liksom komplexa anledningar till att det kan vara svårt. Det kan säkert Pelluno berätta mer om också. Sen finns det såklart också andra viktiga aspekter. Till exempel att ens erfarenheter och liv speglas i samhället och att man får sina erfarenheter och sin identitet bekräftad i olika sammanhang och så. Men den här enkäten kan i alla fall ge oss lite information om hur vi skulle kunna jobba och utveckla vårt arbete inom RFSL. Så det var väl ungefär det jag hade tänkt säga om detta. Tack. Jag stannar kvar, så ja, nu tar vi. Tack så mycket, Vanja. Vill du kommentera någonting kring den här enkäten eller projektet? Först? Ja, det enda jag skulle vilja liksom fundera på och säga det. Och det är ju ett generellt problem när man ska forska, alltså vad man får för siffror ifrån förhåll och vad de står för. Och då tänkte jag, de yngre äldre, de har vi ju lite pejling på, det tycker jag nog. Men de äldre är lite så där, bara för att det är bara ett 50-tal som har svarat av dem. Och alla svaren, och det är nära på under 1% faktiskt av just den gruppen äldre. Så egentligen vet vi just inte så mycket om dem, tyvärr. Och då är problemet också, hur i fridens dag ska man kunna beforska dem om de inte ger sig till känna ens? Alltså. Och det där är ju ett problem som vi sitter i. Verkligen. Ja, vi skulle ha haft med oss en forskare här också, Anna Siverskog, som har skrivit lite om bland annat ofrivillig ensamhet. Men jag fortsätter intervjua dig istället. Och jag tänkte att vi börjar i just ofrivillig ensamhet. Och tänkte höra om du kan beskriva lite hur de erfarenheterna som du hört om från RFSL seniornätverk och när du träffar äldre hbtqi-personer. Vad är det för typ av erfarenheter som beskrivs? Ja, det är ju det här att det är svårt. Jag ska säga någonting om historien bakom så småningom. Men om man tar det här med ofrivillig ensamhet nu, vad det kan bero på för någonting att man blir det. Så då tycker jag nästan att man måste börja tänka på hur vi har haft det historiskt på för sätt. Och då är det så här.
Före 1944 så var vi, det var ju åtalbart att ha utöva homosexuella handlingar, och man kunde ju hamna i fängelse rent av för det, åtminstone få böta, beroende på då hur allvarligt detta sågs. Men 1944 då kom med någonting annat minsann, som jag personligen tycker nära på är etter värre på ett sätt, och det är att då kom man ju på något vis att när vi inte skulle straffas så måste vi väl ändå skiljas ut på grund av att vi liksom fanns utanför normen. Och då så skulle vi bli sjuka istället. Och det fanns ju de som gav sig till känna någonstans i vården och inom psykiatrin i synnerhet hamnade ju i ett register. Men det innebar ju inte att man blev påtvingad någon bot för det. För det är ju lätt att koppla ihop, men så enkelt är det inte. Men i alla fall så tordes vi ju inte vara öppna med vår anläggning överhuvudtaget, utan vi blev ju tystade av samhället på något vis. För vem ville hamna utanför normen? Och väldigt många av oss var ju ändå gifta, som normen säger att man ska vara. Vi hade yrken också som egentligen inte var lämpliga, då tyckte samhället, för homosexuella. För vi ansågs som en säkerhetsrisk för riket i somliga yrken. Och hur skulle vi då kunna prata utanför vårt community om hur läget egentligen var? Det var ju väldigt marigt och svårt alltihopa. Och för det så blev det som det blev. Vi var ju utsatta av elaka människor för typ utpressning också. Jag menar, om vi hade ett yrke som man inte kunde vara öppet homosexuell i, eller vi var gifta i ett heteroförhållande, så var det lätt gjort att pressa pengar av oss faktiskt. Och polis kunde vi ju knappast gå till, för de brydde sig oerhört lite om hur det var med de här homosexuella gubbarna och männen. Alltså det var inte så där gångbart inom polisen, inget prioriterat område. Och även då när det liksom ser kanske annorlunda ut i samhället idag, så kan jag tänka mig att det är många som bär med sig ärr och liksom trauman från den tiden också, som präglar den för livet. Ja, det blir ju så när man får leva hela sitt liv i stort sett, alltså ända fram till 1979 då vi vart ändå friskförklarade och man tog bort det registret över att vi skulle vara sjuka, psykiskt sjuka. Så och inte nog med det, utan då kom några år där vi kunde verkligen känna oss fria på något vis. Om man ville ändra sig och vara öppen med sin sexuella läggning. Men sen så fick vi ju problemet med AIDS, som kom som ett brev på posten också till Sverige i början på 80-talet. Och fram till åtminstone 1995 eller någonting, så var det oerhört marigt att vara homosexuell. Ingen ville umgås med en homosexuell man, och man kunde ju bli smittad. Och på den tiden visste man inte vad det berodde på heller för någonting. Ingen hade kunskap på flera år om att det var ett virus som fanns och som smittade på ett alldeles speciellt sätt bara. Och därför så avskydde, eller skydde ska man väl säga, människor alltså i samhället, homosexuella män. Och då var det ju igen att vi var nedtystade som vi hade varit före 1979. Så hela den här historien gör ju att vi inte är så benägna att prata om vår sexualitet överhuvudtaget. Och det sitter i faktiskt. Det är, nu kan vi ju prata fritt, kan vi tycka. Men om man är uppfostrad i den här andan på något vis, så är det inte så lätt att
helt plötsligen börjar prata om sex och sina erfarenheter om det och vad vi har haft för liv med de som finns utanför communityn. Vi kan prata med våra vänner förstås, men annars så kan det vara svårt att vara öppna. Och det är lika nu också när vi samlas och så där. Ja, det är en del som kommer faktiskt, och vi pratar väldigt lite om sex, men vi pratar ju om situationen vi har hamnat i förstås. Och vill ju försöka att förbättra detta och se till att det inte händer igen för våra idag unga människor, så att inte de hamnar i någon liknande situation framledes. Och det finns ju faktiskt en fara, kan man säga, för när vi ser hur det ser ut ute i Europa, i bland annat Polen och Ungern, så har ju liksom det här svängt igen alltså, och homosexuella ses ju inte med blida ögon av de heterosexuella i de här länderna, om man lägger restriktioner på hur vi homosexuella kan få vara. Och som Vanja nämnde också, så är ju seniora hbtqi-personer underrepresenterade i RFSL och i hbtq-rörelsen. Då har vi pratat en del nu om öppenhet och gemenskap i samhället i stort. Men jag tänker att det också kanske finns hinder i själva hbtq-organisationer idag. Att det är många unga som organiserar sig. Och vad tycker du att till exempel RFSL behöver göra för att kunna bli ännu mer inkluderande för äldre personer? Det tycker jag är en väldigt spännande fråga. Vi har ju ändå försökt att jobba med det här på ett konstruktivt sätt ända sedan 2018. Men det går inte fort att vända stora skepp, det vet vi ju. Utan det är någonting vi får hålla på med ett tiotal år framåt, tror jag, innan det syns. Och då är det så här att många av oss äldre har haft och har en viss misstänksamhet emot registrering överhuvudtaget. Vi såg ju hur det gick med homosexuella i nazistvärlden, alltså i Tyskland, som sattes i koncentrationsläger och allt vad det var för någonting. Och det bär vi med oss faktiskt. Det är en liten tagg i vårt hjärta. Vi vill inte in i register så gärna, och det där har vi nog fått kämpa och lärt oss faktiskt, att undvika registrering. Och det tror jag är en liten sak som gör att inte så många vill gå in i RFSL. Sen är det ju verksamheten, är frågan om vad RFSL har för verksamhet. Och då är det ju så att det är ju mycket politisk verksamhet och så där, och det är ju inte alla äldre homo, bi och trans och queera personer som är så politiskt intresserade. Utan från första start, kan man säga, om jag började 50-talet, var just ingenting. Men sen så kommer ju så småningom träffar i form av trivselträffar helt enkelt på olika sätt. Alltså med fester och så som man kunde gå på. Vi kunde ju aldrig gå på en vanlig restaurang, utan det var ju bra att de här mötesplatserna ändå kom till stånd och vi kunde liksom få vara den vi är och så under tiden. Nu har ju de här festerna försvunnit och allt, och en del av oss äldre kanske gick med i RFSL också för att kunna delta i den här trivsel- och festverksamheten. Och sen när den liksom ändå har sinat av på något vis eller upphört rent av, så har man tyckt att nej, vad ska jag vara med i RFSL för? Det är ju inte alla som är idealister och förstår kampen som vi ständigt måste föra på olika nivåer. Vad finns det för typ av mötesplatser idag för äldre hbtqi-personer? Ja, det tycker jag var en bra fråga. För naturligtvis är alla äldre hbtqi-personer väldigt välkomna till RFSL. Och vi skulle önska att man blev medlem i RFSL. Och
Så nätverket vi har på Facebook, det heter RFSL Senior, och där behöver man inte vara medlem någonstans särskilt, utan bara man är HBTQI-senior så kan man vara med i det nätverket. Och det är ju meningen så småningom att det nätverket ska fungera som ett samtalsforum där man kan prata om både ditt och datt på något vis. Och sen så vill vi ju få till en verksamhet någonstans, och nu kom ju corona och störde oss i våra planer här. Annars så skulle vi nog ha haft riksomslutande träffar. Nu är det ju så här också att det är ju en del av oss som bor alldeles utanför tätorter och så där, och som inte liksom kommer i åtnjutande av någonting. Utan vi behöver faktiskt försöka öka på våra kunskap när det gäller IT och få till en IT-verksamhet som man kan vara med och delta i och argumentera och prata över nätet faktiskt. Men dit har vi en liten bit kvar. Vi håller på och jobbar med det på RFSL, men det är inte riktigt klart än, men det finns ett jobb som pågår. Ja, vissa tätorterna som Göteborg och Stockholm så finns ju fysiska mötesplatser. Och i Örebro har också varit vissa, jag förstått. Ja, precis. Vi har ju grupper, RFSL seniorgrupper inom RFSL nu, som fungerar bra faktiskt. Och det, just nu så är det Malmö och Örebro har verksamhet på gång, och jag vet att Västmanland, Västerås har... Gävle har en bra verksamhet som är hyfsat nystartad faktiskt, men de har en grupp seniorer som träffas. Och sen Göteborg har haft det i många år. Stockholm har ju också en sammanslutning av seniorer, HBTQ-seniorer, som har verksamhet. Och det är ju samma för dem också nu i coronans tidevarv, att det är inte så enkelt att ha verksamhet där man träffas. Men vi hoppas att alla ska hålla ut och så. Och delta i till exempel aktiviteter på Facebook och så. Man kan ju nätet så småningom. Ja. Mm. Nästa område som vi ska hinna prata lite om är äldreomsorg. Som är en fråga för många HBTQI-seniorer. Kan du berätta någonting om erfarenheter från personer inom äldreomsorgen? Ja, det kan jag. Och då är det så här att det är brist på utbildning faktiskt. Mm. Och det är alltså en brist av kunnande och kunskap. Rent generellt också i våra land faktiskt. Bara för att det är ju så här att... När det gäller yrkesutbildningar både på gymnasial nivå och på universitets- och högskolenivå så är det väldigt uselt rent av med HBTQI-undervisning och kunskap. Och det där med sex och samlevnad, det är ju jätteviktigt faktiskt att man har en bra undervisning i alla yrken på både gymnasier och på universitet och högskolor förstås. Och det tycker jag vi saknar idag. Och det sätter sin prägel på verksamheterna inom äldreomsorgen också. För där har vi ju personal. Det ska egentligen vara undersköterskor, men det finns en hel del annan personal där också. Och de saknar egentligen utbildningen om HBTQI. Och många tycker att det här är konstigt. Nu är det särskilt också konstigt för att vi har fått in andra grupper av kultur faktiskt i våra land. Jag är jätteglad för detta och sagt hela tiden att vi behöver faktiskt öppna våra land för att människor ska komma hit och hjälpa oss med våra yrkesverksamhet, i synnerhet inom vård och omsorg. För det är brist på folk också, inte nog med det. Men då kommer de ifrån länder, de här där det har absolut varit förbjudet med homosexualitet överhuvudtaget. Och
och kanske rent av förknippat med fängelse eller dödsstraff också. Och då är det inte så lätt att komma till Sverige sen och börja på jobba på ett äldreboende eller i hemvården kanske, om man inte har med sig ett kunnande och förstår att vi är inga konstiga människor. Vi är högst normala skulle jag vilja säga, även om vi rent sexuellt har hamnat utanför normen, så är vi ju bara människor allihopa i alla fall. Men det är svårt för dem att riktigt förstå faktiskt. Så det kan uppstå kontroverser i både i hemvård och i vård- och omsorgssituationer och så med både personal och alltså anställda och med de som är blir vårdade eller beroende av hjälpen där. Jag vet ett ställe till exempel där var det en person som höll på och ville korrigera, byta sitt kön. Och där var chefen där, enhetschefen i det vårdboendet var alldeles emot detta och nekade. Och människan kom fram och sa att nu vill jag heta Johanna efter idag, så vi vet det. Och då sa hon, usch, du är så äcklig så du får bara gå härifrån, sa hon. Och jag vill inte höra tal som det alls, utan håll dig ifrån mig. Och sen gick den här personen ut ledsen ifrån expedition. Och då kommer en annan anställd där och kör in näven i grenen på den här transpersonen och sa, nu ska jag minsann känna efter om du är man eller kvinna. Och det här är bara 3 år sedan. Så det är inga gamla sagor. Så jag menar, klimatet är ganska hårt ibland ute på våra arbetsplatser också när det gäller personal. Och okunskapen är väldigt stor och utbredd. Jag tror att de, på de platser där det fungerar bra så har det mycket att göra med, som du säger, att det finns en bra utbildning så att alla har tillgång till kunskap om HBTQ-frågor och bemötande. Och en anledning som jag tror att det ibland blir dåligt bemötande också har både att göra med synen på HBTQ-personer men också synen på äldre personer. Att man förväntas inte kunna ta beslut om sin kropp och hur man vill leva sitt liv. Och man ses mindre som en person när man kommer över en viss ålder. Och då man också är HBTQ-person utöver det så är man ju ofta utsatt för ännu fler fördomar och normer kring det. Så därför är det så himla viktigt att prata om både att alla yrkesgrupper får HBTQ-kompetens i stort men också att man pratar om ens olika utsatta grupper HBTQ-personer. Se mycket tid. Ja, vi har ungefär 10 minuter kvar. Jag tänker att vi kan prata lite mer om, för du var inne lite på corona. För att det här är en väldigt speciell Pride-festival nu i corona när det är digitalt och så. Och det har varit en väldigt speciell vår också. Har ni sett någon effekt hos äldre HBTQI-personer nu när det har varit corona? Nej, jag kan nog inte påstå det, utan det drabbar ju oss allihopa som är över 70 år faktiskt. Och jag säger bara det att är vi från början ofrivilligt ensamma så inte har det underlättat med den här pandemin som vi befinner oss i. Och nu då när vi äntligen har fått medel från Socialstyrelsen för att kunna göra åtgärder för att förebygga ofrivillig ensamhet och sådär, så har vi väldigt svårt faktiskt att komma fram med de åtgärderna eftersom vi är begränsade i våra fysiska möten. Det där är ju ett problem faktiskt och som vi får lov att försöka lära oss hantera på ett eller annat vis alltså. Och så. Och sen är det ju så här också när Socialstyrelsen ger oss pengar, när vi har sökt pengar förstås och vi vill ju ha dem så gärna. Men sen får vi pengar och det är ju bra och tack så mycket för det. Men däremot så är det så att de måste också förbrukas enligt order under innevarande år.
Och nu när corona kom så blev det väldigt konstigt alltihopa det här. För alla våra aktiviteter som vi har tänkt oss med gemensamma träffar och punkter och träffpunkter och vad vi ska göra för någonting. Det går liksom inte att fullfölja. Utan nu måste vi hitta på andra vägar och metoder. Och vi har ju bara ett halvår kvar och nätt det höll jag på. Så vi är ju inne i augusti redan nu så är läget. Så här går det åt hjärnkraft, det tror jag, för att försöka tänka ut hur vi ska hantera detta. Mm. Verkligen. En fundering jag har också är, ja, men när det har varit här, ja, de här mötesplatserna som har funnits i väldigt många år för seniora HBTQI-personer, eller när det funkar bra med ett bemötande på ett äldreboende till exempel. Vad skulle du säga kan vara några så här framgångsfaktorer? Ja, det är utbildning tror jag, och det med jämt. Alltså, det måste till ett system med utbildning så att man inte bara kan göra precis hipp som happ ute på utbildningarna och ibland prata sex och samlevnad och ta in HBTQ-frågor som något på sidan om. Utan det måste till på ett annat sätt alltså. Och skolinspektörerna har ju varit ute och tittat på detta på våra grundskolor och gymnasier, och de var inte nådiga i sin rapport. Rapporten kom ut tror jag 2018 och var mycket kritisk faktiskt. Utan utbildning är det viktiga. Och RFSL har bra utbildningar också, och tyvärr är ju så också att RFSL måste ju ta betalt när de utbildar. Och det gör alla andra också, så det är ju inget konstigt med det. Men det kostar en del pengar. Och nu tänker jag att nu kommer väl kommuner och vad är för ena och akta sig för utgifter överallt alltså. Och vad vi hamnar i för situation nu, det undrar jag verkligen. Men det finns en ljuspunkt i det här, och det är att regeringen nu har varit ute med en remissväng på en promemoria faktiskt, som föreslår att man ska få in utbildning i lärarutbildningarna som obligatoriskt. Och det vill ju RFSL absolut alltså att det kommer dit. För får man lärarna utbildade så har man ju ändå någon punkt att stå på när det gäller skolorna och skolornas sex- och samlevnadsundervisning som är hur viktig som helst. Så det är väldigt viktigt att vi får in det som den här promemorian föreslår, och helst lite mer också. Men det är ju så här med hela vårt område faktiskt, att det är underbeforskat, och det där är ett stort problem tycker jag. Vem ska beskriva hur vi har haft det från 1944 fram till 1979? Vi finns snart inte längre. Många av oss avled faktiskt redan under AIDS-krisen som vi ju ramlade in här i mitten av 80-talet och fram till åtminstone 10 år framåt innan vi visste att det kunde finnas någon bromsmedicin som var verksam. Och väldigt många som dog av oss äldre män i alla fall. Eller vi var ju inte äldre ens då, men nu är de borta. Och det är ju så att åldern tar ut sin rätt hela tiden igenom. Det är ju inget konstigt med det, utan de som har minnen kvar från början på 40-talet och under 50-, 60-, 70-talet, vi minskar faktiskt i antal. Och det är bråttom att få igång en forskning om våra livsvillkor och vår livssituation. För det är ju det som saknas alltså idag. Heteronorma människor har väldigt lite pejling på hur vi har fått levt våra liv. Och det finns faktiskt några stycken som har hört av sig som tycker att samhället borde be om ursäkt för vad de har gjort emot oss när de har satt oss som sjuka i så många år. Mm. Ja, det är verkligen, verkligen underforskat område. Jag tror att du sa att det finns en forskare i Sverige som jobbar med den här frågan. Och det är Anna som skulle ha varit här idag. Ja. Så det är medskick till alla som tittar.
För att sammanfatta så behövs det ännu fler mötesplatser, mer utbildning och mer forskning. Och vill tipsa igen om den här Facebookgruppen. Vill du säga igen vad den heter? Vad sa du? Facebookgruppen som ni har. Aha. Vad är det den heter nu igen? Den heter bara RFSL Senior. Ja, så den kan man gå med i. Gå in där, på, där och titta. Men tyvärr är det idag bara 70 deltagare. Vi skulle kunna vara 7000 deltagare istället, tror jag. Det vore lite mer relevant. Verkligen. Men vi är glada över de 70 som är där förstås ändå. Så där kan man gå in och träffa andra. Där kan man också se ett samtal som spelas in i morse mellan dig och Susanne Larsdotter med fokus på lust. Och försökt kolla, vi har inte fått in några frågor just nu, men man kan ju ställa fler frågor också i den här Facebookgruppen till exempel, eller mejla till Peluno eller till Vanja. Tack så jättemycket Peluno och tack Vanja för det här jätteviktiga samtalet. Jag vill tacka för att jag fick vara med. Det tycker jag var jättebra, för det här är för mig såna här hjärtefrågor faktiskt, och jag lovar faktiskt att innan jag ska inte dö förrän jag har fått in adekvat HBTQI-utbildning i lärarutbildningarna. Så till dess så får jag leva. Låt oss hoppas att det inte händer. Tack så mycket. Tack. Happy Pride. Tack för att ni har lyssnat.